Har ja, du semestern framför dig? Lyckost! Jag har precis kommit tillbaka. Men oavsett om du har semestern nu eller längre fram så tror jag du kan ha glädje av att kunna lägga in ett autosvar i Canvas. Så jag ska visa dig hur du gör det. Gå till din inkorg i Canvas och klicka på kugghjulet i ovankanten. Då kommer du till Inställningarna för inboxen. Här väljer du att du vill ha autosvar på och så väljer du vilka datum du vill ha autosvar. Och sen är det bara att rulla lite längre ner och skriva ett svar. På inställningarna för inkorgen kan du också lägga till en signatur. Den kommer att komma med i ditt autosvar, men den kommer också att komma med i dina nya meddelanden framöver oavsett om du har autosvar aktivt eller ej. Ja, och sen är det bara att spara längst ner. Det här är en helt ny funktion sommaren 2024 och det är inte helt säkert att den är aktiverad hos dig ännu. Du får helt enkelt titta efter. Gå till din inkorg och kolla om du har ett litet kugghjul och klicka på och ha en skön ledighet.